Hej. För att Golf-Norge ska växa både i bredd och topp, ja, det krävs fler och bättre golftränare på alla nivåer. Det är därför som Norges Golfbund och PGA de senaste 6-7 åren har varit igenom ett stort utvecklingsarbete där vi har omstrukturerat hela vårt utdanningssystem från grasrot till topp. För 6-7 år sedan så hade vi cirka 120 proer i landet. Ingen hjälpare till dessa. Idag så har vi certifierade frivilliga tränare på så kallade tränare 1 och tränare 2 som hjälpare till proverna ute i landet. Så vi har ett stort tränarkorps där ute, men det hjälper ju inte så länge man inte får frigjort potentialer och att vi lyckas med att etablera välfungerande tränarteam ute i Golf Norge. Det här kommer att kräva en hel del av oss, allt ifrån kompetensutveckling till klubbutveckling. Men vi ser speciellt att för att lyckas etablera välfungerande tränarteam där professionell och frivillig jobbar nära varandra och sida vid sida, så kommer vi bland annat att behöva ta alla dessa rutinerade och kunniga, erfarna PGA-prover. Och vi tror och vi vet att vi kommer att behöva utnyttja den kompetensen ännu mer. Vi kommer att behöva se på hurdan också professionella tränare ska först och främst coacha spelare självklart, men vi må absolut säkra att de också kan leda tränarteamet i klubben. Därför så kommer vi också vidare att ha stort fokus på kompetensutveckling eller tränarutveckling. Och tränarutveckling för Norges Golfbund och PGA, det handlar om två ting. Ett, det är att kartlägga och fylla kompetens i hull. Och två, det är att också säkra att tränarteamen får de förutsättningarna som ska till i klubb för att kunna jobba optimalt. Kanske är den allra viktigaste tingen som vi står inför. NGF och PGA kommer att jobba hårt som sagt med tränarutveckling, både kompetensutveckling då och utveckling av rambetingelser, men önskar i väldigt stor grad att jobba nära de reella behoven som finns ute i tränarkorpset. Den 10 november så är det helt avgörande att du som är tränare, oavsett om du är frivillig eller om du är professionell, kommer till idrottskonferensen, för där börjar nästa steg nu. Vi ska börja och kartlägga, var är vi, var ska vi och hur ska vi ta oss dit? Och vad är det du tränger som tränare, både individ och som grupp, för att vi ska lyckas skapa de här välfungerande teamen ute i Golf Norge. 10 november, meld dig på idrottskonferensen i Oslo. Jag hoppas och räknar med att vi ses där. Välkommen!